Hej och välkommen tillbaka det här är Nick Agrian. jag ska gå igenom en kurvas luttning om du vill hänga med så kom till sidan 96 eller öppna boken i sidan 96 menade jag och boken naturligtvis är matematikboken m 3 b Den som jag vill gå igenom här, det finns två figurer som du kan se i din bok, sidan 97 den här första, äh, den här första här handlar om sekanten då vi har två äh, punkter så det är lätt att se vad är det för lut äh, lutning på den här. Så tar du bara förändring i äh, f av x genom förändring av x. Det vet du redan. Det har vi gjort många gånger men när vi pratar om bara en punkt det är lite svårare. Okay. Då pratar vi om den här punkten. vi en, en, en linje som precis uh, touchar eller uh, tangerar. Det är därför den heter tangentlinje. Den tangerar med den här kurvan. Är det är en annan förutsättning hur man ska räkna den linjen. Eh, hur räknar man det? Då använder man vad vi kallar för Limes. Här. Så en kurva lutning är en viss punkt, tangentens lutning i punkten. Det står här att vi skulle kunna använda Limes av den. Alltså skillnad, istället att vi pratar om eh, förändring i, i i x, eller i y, det är därför förändring i x, det gör vi inte, vi tar limes istället. Okej, okay? då använder jag lim där, när man skriver så skriver man lim. Men när man ska inte säga lim, man säger limes. Okay? Det betyder gräns. Okay, jag ska gå igenom mer om limes senare, nästa genomgång egentligen. Eh, och en gränsvärde naturligtvis kallas vi också för derivata så det här kapitel 2 handlar mycket om derivatan. Då pratar vi om förändringen i en viss punkt, inte två punkter. Så Vi är klara med två punkter nu, senare kommer vi att använda mest av bara en punkt. Varför är det viktigt? Jo, därför att eh, det finns sådana eh, frågor om vad är förändringen i precis den tiden till exempel om, om du läser ekonomi till exempel så tänker du hur mycket förändringen i, i stock Market eh, börsen i precis den tiden 12.06 till exempel på dagen. Då kan man göra den genom att använda derivaten och det, vi kommer att använda den här in, vi, du vet att om vi pratar om funktion, det här är en funktion. Men om vi pratar om derivatan, vi pratar om f' istället. Okay? F' av x. Jag kommer att prata mycket mer om detta lite senare. Så ska vi titta, det viktigaste nu är att i, den här, i det här uh, avsnittet är att du vet vad uh, om det är positiv eller negativ lutning som vi tittar på A här och B och sen G och H K på den eller förändring på den eller lutning menade jag, lutning på den är positiv. Så A B G och H Deras förändring eller lutning är Positivt. Den är stigande. Men däremot D och E är negativ. Det är avtagande. Vad händer med C och F? Det är ju rakt så här. Så i C och F, det är noll. Lötning på den är noll. eller K är lika med 0 eller derivatan, jag ska använda ordet derivatan. där. Så I a, nej, det är i a, b, g och h derivatan på den är större än noll. I c och f derivatan på den är mindre än noll. Nej, jag är lika med noll menade jag. Och sen d och e det här som är mindre än 0. Ska vi titta mer här då. Här. Figuren visar grafen till tredje gradsfunktionen är lika med f av x. Vi ska undersöka derivatan. I A nu där står det F prim av x är lika med noll. Vilka är de? Så vi ska titta på A. Vilka är de som har som har lutning 0. är noll därför har prim det är också lutning. Det är derivatan. Det lutning. Det betyder vi har C och F. Så C och F. Och sen är B F'x är mindre än noll. Det betyder att det är avtagande. Så vi har bara två här D och E. Vi ska titta på C. F'x är större än noll. Det betyder att det är är stigande så har vi A B och sen G och H. Och vi ska titta på funktionen, alltså inte på förändringen, inte på derivatan, vi ska titta på funktionen själv F av X är lika med 0. Det betyder att vi har i är lika med 0. Det betyder att här är i är lika med 0, i är lika med 0. De här två. Okej, okay, så har du. B och E. Det finns där också men det finns ingen, ingen punkt där, de har inte lagt punkt där. F nu då, e. F av X är mindre än 0. Det betyder alla som är mindre än 0 så vi har A. Här är negativ, i på den här är negativ. Och här F och sen G alla dessa är på den är mindre än noll. F nu då, f av x är lika med, nu är större än noll, det betyder a i värdet är positiv, så vi har c, d och sen vi har h. Vi ska fortsätta. Figuren visar grafen till y är lika med g av x samt tangenten i den punkten x där x är lika med 3 lösföljande uppgifter med hjälp av figuren. Vi ska titta på A först. Bestämd G' av 3, det betyder vi pratar om tangenten. Okay. Här är det X är lika med 3. Den här, så vi ska titta på den här tangenten om du börjar där så ser du att det finns negativ 2. så är g' prim av 3 är lika med negativ 2, förändring på den är negativ 2 eller k-värde på den är negativ 2. Gb, g prim av 4. Här är det ju 4. Och så Om vi tittar på den där punkten det betyder att vi har... lutning är 0. Och Sen c, så vi har g av 5, vi pratar om G av 5, inte den här tangent, tangentlinjen vi pratar om, G av X nu, så här är 5. Så tittar vi Och där. Så jag har G av 5 lika med negativ 3, 1, 2, 3, negativ 3. E, D, vi har X är lika med G av X är lika med 0. det betyder i är 0. Så Vi har 2 där, 2 punkter där. X av 1 är lika med 2 och sen X av 2 är lika med 6. Och sen i, vi har G prim. X är lika med 0. Det betyder vad har, vad har, vad har X när när vi har k är 0 så har vi x är lika med 4. När vi har k är lika med 0, där är det k är lika med 0 här. Eller g av x är lika med 0 här. Jag skriver inte k. I den här lutningen är 0 så g' av x här är lika med 0. Men det x-värde på den är ju 4. Jag lägger här här. Okay. Vattendjupet, y är lika med f av x meter i en hamn varierar med tiden x timmar enligt diagrammet. är det där vilka av följande påståenden är sanna? Ska vi titta, F prim av 2 är större än 0 så ska vi titta på den punkten. Ja, det är fortfarande stigande så a är sant b F' av 3 är lika med f' av 9, så ska vi titta. F' av 3 där är 0. Och F' av 9 är ju 0 också, alltså det är ingen lutning. Så, så har vi sant också där. C F' av 5 är mindre än 0. så ska vi ska titta på 5 där. Ja det är äh, avtagande så det är också sant. Vi tittar på Dino då och uh, så är f' av 10 är större än f' av 5 så ska vi titta. Här är det f' av 5 som vi har haft innan. Och sen här är det f' av 10. Här är det avtagande. Så vi har negativ där. Här är det är ju stigande, då har vi positivt där. Så den här f är ju större därför att det är positivt. Okay? Som sagt i det här är det ska titta bara på hur de beter sig och svara de frågorna. Och uh, när du känner dig redo så har du 96 till 102 som du ska göra. 2000 eh, eller 2016 till 2028 uppgifterna. Och vi ses till nästa genomgång. Här är det så bra.